Jag har ju bra ordnat för mig. Jag har ju gratis el, jag har gratis vatten, gratis värme. Det är perfekt. Bästa känner jag, det är lugnet och fritiden, att jag har så mycket fritid. Det är det bästa med att bo så här. Skogen accepterar mig och jag får vara här och sådär. Det är inte som i en lägenhet där det är så här villkors. Ja, du får vara här, men bara om du betalar hyran, och hyran tickar varje dag. Och det, lägenheten har ju en bismak av hyra och allt vad det innebär. När jag är i skogen så brukar jag för det mesta sitta ganska mycket inne och kokilura, som vi säger. Sitta och vila och tänka bara, ta det lugnt och planera och ha idéer för sig. Lyssna på musik. Det blir mycket vila och rast. När man rör med en glödande pinne så fälls fettet ut från kaffesumpen, som i sin tur faller ner på botten. Så gör man skogskaffe. Dagtid så kan man alltid klä på sig mer kläder och så här, om det är kallt. Och nattetid så har försvaret sovsäck och kan man eventuellt stoppa in filter i den. Så det gick bra att sova ute i minus 20 och sådär. Vi hade bara minus 10 inne, men det är fortfarande, men det gick bra. Nattetid var inget problem, och dagtid då, ja, om man satt still såklart, då kunde man börja frysa, men det är bara att röra på sig. Jag använder mig av sjön så länge det är inte is på ytan. Sen på vintern då tar jag med mig en hink med vatten från sjön bara och värmer på det hemma och tvättar mig hemma. Och jag kan vara inne också, det är varmt, det kan vara brasa och så här, så att det visar sig vara en höjdare det faktiskt. Jag har inte känt någon lockelse tillbaks till det bekväma, även om jag kan uppskatta det mycket mer när jag väl får ta del av det. Det är kul att vrida på kranen och sätta på vattenkokaren, det är tacksamt. En jobbig grej kan vara kanske gå på toa när det är massa mygg som försöker jaga en och sånt. Man får ingen ro. Men det är bara små detaljer. Ja, rötmånaden jul-augusti där kan vara lite jobbig, och förra året så ja, jag hade hela min garderob ruttnade bort. Jag tog inte bra hand om den heller, så jag får skylla mig själv. Men nej, det var bara skönt att bli av med de där grejerna, för då var det bara slänga allt, och visst det. Jag gillar ju att ha lite grejer, så det var ingen fara att slänga allt. Gick naturteknisk på gymnasiet. Jag har gått ett år som elektroingenjör på KTH. Så har jag gjort lumpen också som kryptör. Just som barn hade fantasier kring. När jag dagdrömde så var jag just att jag var i skogen eller på någon öde ö. Jag tänkte väl aldrig riktigt på att det var så jag skulle göra någon gång. Men nu förstår jag vad det var jag drömde om.
Jag hade jobb, jag hade lägenhet, så jag hade ju det mesta. Jag vet inte riktigt. Det var inte så att jag var less, supertrött på det som hände. Det var bara att det här kunde bli ett ännu större äventyr. Vilket det är jättekul. Efter första dagen, så sen sov inte jag hemma någon mer, utan jag sov hos Jean tills vår var bostadsduglig. Sen sov jag där. Det blev inte en natt till i lägenhet efter det. Jag varit ganska såld direkt. Egentligen var det ganska otippat, antar jag, att jag skulle flytta ut, eftersom jag har hållit på mycket med teknik, data och elektronik har varit min hobby och sådär. Så att det har... Det var lite otippat. Avrundat uppåt så jobbar jag kanske 300 timmar om dagen max. Jag känner inte att jag på något sätt har klivit bakåt i utvecklingen, utan det här är en modern lösning med lysdioder och förstärkare. Men ja, det bästa från båda världarna, även näver och sånt som naturen bjuder på. Varför används den inte för att frigöra våra 40 timmars arbetsvecka till något mindre? Det tror jag många skulle önska, få mer tid. Det är ju ganska långt till affären härifrån, så att det är i alla fall bra på det sättet att man kan inte bara få ett infall och nej, ska en chokladkaka och bara knalla iväg, eller det tar i alla fall en timme, då ska det vara genomtänkt. Men det blir ju mycket seriös mat, laga mat och bra mat. Knappt några halvfabrikat. Så. Jag har det så pass bra, så jag har ju städhjälp. Det kommer hem myror till mig och plockar undan alla smulor som eventuellt hamnat någonstans. Och ja, om inte de, så ibland kommer det möss också. Så det är folk som städar åt det. Det är praktiskt. Sen har jag ju gjort kaminen själv med hjälp av plåtar som jag hittat och bockat och borrat själv och skruvat ihop den. Jag har gjort förstärkaren själv, har jag lött, och lamporna. Ja. Nej, det är solpanelerna och batteriet, de har jag inte gjort. Nej. Men annars är det mångt och mycket det mesta. Det här jag får min energi i alla fall. Det är min gratis el som naturen bjuder på. Så ja, här står vi mitt i fabriken. Behöver något lagas? Ja, eftersom jag har gjort det mesta så vet jag hur det ska lagas. Jag är mycket herre över min situation och jag får som jag bäddar ganska direkt. Så då är det kul att hålla på och bädda, för då får man ju ligga skönt. Då ska vi se om det gick bra. Ja, det gick bra det där. Ho, ho.
Tja. Tja. Allt väl? Jo. Jag tycker Arthur är en av de mest fascinerande människor jag har träffat. Och jag skulle säga att spännande är det ord som beskriver bäst hur det är med Arthur. Sen när vi träffas och hälsar på varandra så sitter vi mest och umgås, sitter och pratar. Vi har ju ingen tv och sådär som åker på. Hur funkar med tältet då? Är det regntätt? Det är regntätt. Ja, det är regntätt. Det är hur är det med värmen då? Jo, det är soft än så länge. Man har tur med att först så får vi en kanonsommar och sen så får vi en september som egentligen är sommar. Så att, det är nästan för varmt. Jag har bott här i 5 månader och jag trivs utmärkt. Alltså. Det känns som det kanske är det bästa jag har gjort. Verkligen. Lugnet och friheten, det är svårslaget. Det är väldigt skön känsla att man klarar sig själv. Jag kan tänka mig bo så här ett bra tag, flera år. Jag känner efterhand. Det ger sig. Sen tycker jag när man lagar mat i skogen så blir det så skillnad mot när man lagar i civilisationen. Alltså, överhuvudtaget. Utan man använder eld och så. Alltså det är skillnad när jag matar ute. Det är mer genuint på något sätt. Jo. Det överlägsnaste är ändå att ha röksmak. Ja. Det händer att vi sysselsätter oss med lite underhållning. Spela schack eller domino eller något annat spel. Vad säger du på till schack? Ja, det är en lista. Min mamma, hon är glad för min skull och sådär. Men helst så skulle hon se nog båda två att jag skaffade jobb och lägenhet igen. Just nu så lever jag i min dröm. Det är inte många parametrar jag skulle vilja ändra på. Om jag skulle börja jobba 40 timmar i veckan, ja, det känns fruktansvärt avlägset. Kanske om jag skulle få för mig att skaffa barn med någon. Det måste nödvändigtvis gå till på lägenhetssättet. Det blir en svår tankeställare. Nej. Då ska de få illegalisera skogsboende om de ska in mig. Men som sagt, skogarna i Sverige är stora så försöka hitta mig om det går. Kom förbi på middag ikväll. Ja, om det gör det. Sugen, om det är skogen. Ja, det gör det. Okej. Ha det bra. Tja.